Okej, då ska vi köra lite aperitifaktigt här med prosecco faktiskt. Vad ska beskriva det här? Vad känner du? Är det lite päron? Lite, ja, lite gul frukt och vad heter det? Lite kex där. Bra, vi kör igång. Eller? Det gör vi, ja. Absolut. Här har vi skaffat oss sardeller som vi ska lägga på rostad liten macka, smörgås, och sen ska vi hälla en, oj, fick jag med mig basilik. Ska jag rosta den? Fantastisk olivolja som jag har kommit över, som jag är väldigt glad att få ha. Den tänker jag att vi drar på de här, liksom på brödet då, som vi nu lägger i stekpannan. Så det här ska vi göra. Så jag ska börja med att öppna lite ostron. Och det är ju alltid en utmaning, kan jag ju säga. När jag öppnar ostron brukar jag alltid titta om jag kan hitta den där själva glipan. Där, nu hittar jag den ganska snabbt där. Det var inte så svårt på den här. Vill du ha den här, Christian? Ostronet? Mm. Absolut. Det finns ju någon som tävlar i sån här ostronöppning. Man ska ju vara lite försiktig med ostron, för det kan ju gå liksom lite åt skogen. När man... Har du liksom skrapat loss det så här, eller? Nej, jag har inte gjort det. Nej, det tycker jag man gör. Ostron, jag och Christian kör ju oftast ostron ganska naturellt, enkelt bara. Idag kör jag pepparsås på. Kolla, nu hittar jag det. Nu hittar jag hålet där. Så. Bänder vi upp den här lite snyggt så. Kör vi loss den där så. Mm. Var det gott? Mm. Prova med lite prosecco till det där. Jag vill gärna höra vad du tycker om det. Körde du på lite sån stark sörja? Nice. Mm. Då ska jag göra det också. Vad har vi där någonstans? Här. Mm. Då kör vi citron Sharps habanero pepper sauce. Vill du ha lite citron? Ja, ja, absolut. Smasha på det bara. Så, kör vi den där. Inte fel. Ja, ja, ja. Så. De var goda. Ja. Riktigt bra. Jag måste säga det. Ostron är liksom... Jag är inte så fascinerad av när man håller på och gratinerar och liksom grejer. Jag tycker det är jävligt gott när man bara tar det pang pang så som det är. Jag har ett krav, det ska vara kallt. Jag tycker inte om när man plockar upp det ur 26-gradigt hav och så äter det direkt ur. Det måste liksom... Jag vill att det ska kylas först. Okej. Okay. Så det känns friskt liksom. 26 grader, när är det i Sverige? Nej, det är ju inte så ofta i och för sig. Jag tror inte man ska äta några musslor och skaldjur när det är 26 grader i Sverige. Nej, nej, nej. Du, hur går det med mackorna där borta? Ja, men det går bra, tror jag. Jag har stenkoll. Trivs du i din overall? Ja, fantastiskt mys. Vi kör lite myskväll här med mysoveraller, så vi tycker att vi ser lite annorlunda ut. Det var ju helt klart grymt med en sån här stark sås till, måste jag säga. Eller hur? Det är liksom piffa till det. Ja, ja. Jag gnider in de här lite med vitlök, Petter. Gör du det? Och sen ska jag ju ringla sardellerna på här. Öppna upp den där lilla burken så. Där har vi fått upp dem. Mm. Det blir dubbelfilé på den där. Så. Det här blir asbra. Det tror jag med. Jag tror det är perfekt. Mm. Det är nog, alltså man kan nog ta det mesta man har hemma och dra i ett ostron egentligen. Det måste ju inte alltid bara vara citron. Nej, men det kan behövas någonting som är lite smakfullt. Jag gillar ju dock smaken av hav när man av ostron. Jag gillar ju liksom det där med man, det känns som en kall sup från västkusten. Jag tror de hav och koriander då. Det blir nog en bra kombination. Åh! Oh! Fast den inte är för stark. Nej, men den där är grym. Den är, det är bra tryck i den där, men det kommer vara bra, jättebra. Var det där? Det är minare. Undrar vem som har fulast glasögon, du eller jag? Ja. Mina är ett par Lossi från 70-talet. Var det gott? Ja, det var gott. Det förtar nog lite havssmaken. Det blir som en ceviche liksom. Med lime och koriander och stark sås. Det var gott. Eller hur? Riktigt gott. Absolut. Ska vi se, de här små snacksen då, hur de gör. Du, jag måste bara fixa pluggen här. Jag kokar inte färdigt potatisen. Utan jag kör dem halvvägs typ. Varför gör man det för?
För när jag river dem så vill jag inte att de ska vara helt råa. Men jag vill inte att de ska liksom bli potatismos heller. Du. Mm. Det var nice. Mackan. Ja, är den god? Ja, ja. Är det så? Ja, det är helt vansinnigt. Det är en helt egen nivå. Nu vill du riva, eller hur? Nu vill jag riva. Nej, men jag håller på och river potatisen till röstin här på det grövsta. Den har nog gått kokad lite för länge nästan, men det gör inget. Det blir skitbra. Jag sket i att skala den. Det kommer bli för mycket plock och pill och jag är rädd för att de kommer ramla sönder. Jag har köpt mandelpotatis. Kanske inte var det bästa valet, men det kommer bli jävligt gott om det blir bra. Och som ni ser så kommer det mesta skalet på utsidan ändå. Men du, jag ska bara säga det om... Prosecco är gjort på druvan Glera. Och Glera är ju... kan man ju odla i hela världen, men det är ursprungsbeskyddat. Så i nordöstra Italien då är det liksom Prosecco, om det är från rätt område. Prosecco är ju härligt för att det är ju kanske mer tänkt som aperitif i min värld. Också känt från Harris bar i Venedig, där man gjorde eller den klassiska drinken Bellini, som är liksom aprikospuré och prosecco. Sjukt god drink. Och överlag så tycker jag att det är skönt att det ju torrare det blir. Och det går verkligen att kombinera med maträtter som vi håller på med nu. Rösti, då tänker jag, när Christian sa rösti till mig, för jag sa så här, kan vi inte göra råraker? Då säger han, ja, vi gör en rösti. Rösti för mig är väldigt mycket Alperna. Liksom. Det är Tyskland, i Schweiz, det är Österrike. Österrike torskar jag på att göra. Ja. Det är liksom... nu slänger du ner rostad lök där, det är lite timjan. Du ville väl ha körvel till den där, var det inte så? Eller? Nej, det var till bean. Nej, det är bean var det. Jaha, okej. Okay. Och så, nu ska han dra det här i stekpanna. Och sen så kommer vi då gå ännu mer klassiskt med lite löjrom, lite rödlök, crème fraîche. Det är inte konstigt än så. Så är vi nog ganska... Det känns som att man kommer känna igen sig rätt väl med de mer klassiska rätterna. Svinga också klart till mousserande och i det här laget då prosecco. Då ska vi göra limekräm, 3 matskedar. Något sånt. Inte så noga. Om man vill äta mycket limekräm så kan man göra mer. Och sen så kör vi på lite lime då. Vad har vi där någonstans? Här har vi. Något mer lime du vill ha i? Lite salt. Lite salt. Mm. Mer salt. Fräscht. Mer salt. Så. Godkänt. Prova. Jag provar. Perfekt. Mm, bra. Då har vi den kvar där. Jag börjar med lite när olja. När den nu stelnar till så kommer vi liksom vända klippa den. Klippa den, ja precis. Klippa den. Så ja. Vi steker den här egentligen som en pannkaka. Det är inte konstigt än så. Nej. Den blir krispig och god och det blir nice. Det finns ett bra knep när man steker pilgrimsmussla och kammussla. Vad är det? Men det är att när kanterna liksom börjar flika sig. Utåt? Man ser liksom, de är ju cylindriska liksom och så har de ju en kant så här. Och när man ser att den börjar liksom öppna sig så här, men då är den färdig stekt. Man ska inte steka dem för länge, de får gärna vara lite råa i mitten. Jag fick köra en pannkaksvängning på den här, men den är härligt krispig på båda sidor nu. Ah! Så ja, där precis ihop. Ja, men det är perfekt så. Salt, balsamico. I salladen nu. Ja, och så får du en söt balsamico utav mig. Lite salt. Kör vi lite balsamico. Och så marinerar jag pilgrimsmusslorna med lite citronsaft. Där. Och så salt. Jag tror jag skiter i peppar, alltså det förstör ju liksom halva musslan. Så. Olivolja, en neutral. Hur lång tid brukar det ta när man gör pilgrimsmusslor? Nej, det går jättefort alltså. Och så sjukt fort eller? Ja, man får bara ha koll. Okej, okay, har du koll alltså? Du behöver en pincett här. Ja, du vet ju hur jag är. Ja, du har inte koll alltså. Nej. Ja, men jag är fan, det är bättre att steka dem för lite än för mycket i varje fall. Vad händer om man steker dem för mycket då? Ja, men det blir inte gött. För lite är ju liksom ändå okej. Okay. De är ju goda att äta råa. Så? Ja, nu kan man ju säga att de här kanterna börjar dyka upp här. Är det så? Ja, jag tycker det. Men du ser ju att de spricker liksom, eller hur? Ja, de spricker upp här. Ja. Det är väl härligt? Ja, det är underbart. Du skulle kunna lura mina barn att det var fiskbullar. Ja. Lägg på två där.
Gör det. Tycker jag. Du drar på lite rödlök också. Mm. Har du hackat det med en machete eller? Rösti, potatis, rucola, rostad lök, balsamvinäger, toppat med crème fraîche, löjrom, pilgrim eller kamusla, lime och löjrom. Tillägger vi till. Och sen gjorde vi en ciabatta. Det var en bra olivolja, det var bra sardeller och lite vitlök. Och så rostas supergott.